Tjena David, välkomna till Flumbox här med Gurra och Elvira. Vänta då. Okej, vi måste prata igenom en grej innan vi börjar. Det är Brunfair, det är alltså Philips Nyack, Jonis och Ludde. I alla fall, vi kanske strax. Vi ska bara säga att vi måste gå igenom en grej. Jag tror vi ska göra så att vi grävas ner. Någon tar block och bygger sig direkt över. Då blir det lättast. Mm-hmm. Ja, och sen så är det någon som skjuter ner dem, okej? Okay? Jag hugger ner. Kan någon hugga trä så gräver jag mig ner. Jag hugger trä. Ja, så Gurra hänger bara med mig ner. Ja, jag börjar skjuta ner. Ja, du... Men jag låter dig komma upp så går det lite smidigare. Mm, det är bra. Okej, okay, nu ska vi se. Jag hoppas att mitt ljud på, vänta. Okej, du kan komma ner nu. Yes, bra. Jag tar de här. Okej, okay, sätt upp stegen fort. Tar en halsäck. Så här. Så bra. Okej, okay, jag börjar bygga mig direkt. De har redan börjat bygga. Skjut ner dem. Okej, okay, jag skjuter också. Skjut medan jag bygger. För om ni ste... Ja, ah, bra. Yes, träff. Se till att de börjar skjuta mot mig. Bra. Keep on going. Yes, keep on going. Okej, okay, jag... Håll koll så att de inte börjar skjuta på mig, okej? Okay? Mm. Ja, sen över. Shit, det gick fort. Okay. Nu, skjut ner dem. Okej, okay, jag går och hämtar en bow. Skjuta ner. Eller du ska se, jag behöver 8 till tror jag. Ta med mig all potatis och trä. Det är inte allt trä. Yes! Om en himla pilbugg som så. Vanligt. Vänta. Det blir så exakt varje gång. Även om man vill inte. Okej, okay, jag bygger över det sista. Håll koll så att inte börjar skjuta på mig, för jag har all potatis på mig. Okej, det kanske är lite dumt att jag på mig. Så jag över. Det är bra. Jag kommer dö. Okej, kan någon fixa alla iron tools i det? Men de börjar... Okej, jag kan skjuta honom härifrån. Yes. Okej. Jag hade ner honom. Hörrni, jag kan stå här hela tiden. Det är jättelätt. Mm. Säg till när de börjar skjuta ner dem direkt. Säg till när de börjar bygga igen. Okej, okay, är det någon som fixar det där med alla... Nej, han bygger sig upp. Eller bygger. Yes. Bra! Jag har faktiskt blivit mycket bättre än... på ett kort tag än vad jag var. Yes! Shit, vad bra det går! Vänta då, jag kommer och jag lägger... Okej, okay, Elvira, du fixar alla diamond tools i det. Jag kan ska, göra jag det. Kan börja ta mig ut nästa. Ska jag ta dirt, eller? Nej, men, ja. Eller? Ja, ta med all dirt. Jag börjar bygga mig mot nästa då, eller? Ja. Det är lika bra där, så har vi lite större. Men jag lägger ner hälften. Hur många blocks är det dit? Yes! Ska jag ta diamond? Yes, jag fick det. Nej! Nej! Yes! Nej! Han tog sig över. Okej, okay, jag slutar på pilar. Fortsätt bygga. Jag går och hämtar pilar. Ja, jag har fortfarande all potatis på mig. Shit. Okej, nej! Sköt de ner dig? Jag trillade ner av mig själv. Oh. Men jag hade bara 8 plankor på mig. Jag träffade sådana där. Hur ni skjut på dem nu när ni kan? Okej, jag ska bara fixa lite diamond-grejer. Har ni fixat allting? Jag vet faktiskt inte.
Yeah! Fick ni ner dem? Ja! Okej, okay, diamond. Okej, okay, vänta. Nu börjar jag hugga. Okay, yes! Yes! Har du en iron pick jag kan få så kan jag börja. Ja, jag har iron. Och så kan du göra en diamond här. Ja, men jag tar och springer och börjar hugga. Ja. Nej! Man hörde Joni skrika till. Gjorde du? Ja. Nej. Jag hörde, fast jag vet inte. Det kan inte vara sant. Okej, okay, fix. Det kan nog vara ett hem hos mig. Mm. Okej, okay, hörni, jag bara bygger nu. Okej, okay, jag kanske borde lämna om potatisen. Ja. Jag bara trollbygger utåt. Ska jag göra? Ja. Nej, distrahera dem inte. Distrahera dem inte när vi bygger. Kolla, det här är jättebra. Kan man komma över? Kan du hämta mer trä? Hämta mer trä och bygg limbox. Okej. Okay. Ja, jag jobbar. Oj, förlåt. Okej, okay, jag sköt mig själv. Ska vi ha vi ska bas här. Okej, okay, börja bygga er till bostället. Nu innan någon bryr sig. Ja. Yes! Bygger till bostället, eller? Japp. Jag börjar crafta armor. Kolla vart jag är, hörni. De har inte märkt mig. Hörni, jag kan bara bygga mig rakt uppåt. Kom! Skynda dig och bygga till bostället. Mm, jag håller på. Ah, Jonathan träffar mig. Träffar han dig? Ser ni vad jag har gjort? Ja. Jag måste ha mera trä, vänta. Jag kan bygga om du gör mig grej. Om inte du vill. Okej, okay. Ja. Vi måste skynda oss. Här kom jag fullt till alla. Ja, bra. Okay, men det viktigaste är att man bygger sig. Det ligger i kästen här med guldäpplena. Jag ska ta svärd nu. Jag är nästan framme nu. Okej. Okay. Okay, nej, de håller på att bygga sig uppåt nu. Fram dit och skjut ner dem. Okej. Okay. Har vi tagit pilarna? Ja, bra. Yes, jag fick ner dem. Hörni, har ni beredd? Har ni fixat bra grejer? Så ni är beredda? Det är fullt i den med guld. Äpplen i, där finns det. Okej. Okay. Akta, vi måste bygga upp här. Har du någon axe? Nej, jag har. De börjar bygga sig framåt snart. Vi måste fixa vi måste fixa bättre saker innan det är kört. Okej? Okay? Mm. Nej! Han kommer snart över! Någon går och skjuter ner dem. Jag måste ha pilbåge. Och jag fick en pilbåge. Med en pil. Ja, det var min tror jag. Måste springa och hämta. Ramlar han band för ner? Okej. Okay. Skynda er och hämta grejer där. Vänta. Joni står där ner och siktar. Ska äta, vad skit. Jaha. Men vänta då. Vi får pausa. Det tog ett tag. Järven ett späck också. Och det är bra att han inte gör sådär. Okej, nu ska jag bygga mig här. Hoppas man inte ser mig. Yes, hörni. Jag är över. Oh.
Vad ska jag göra? Jag får ta kåren, jag har aldrig fått göra det. Ska jag hoppa ner på dem bara? Och sen slår dem. Börja. Yes! Jag måste bara döda honom så... Så sticker jag. Nej. Var det pickax? Ja. Åh. Sorry att du inte kunde det, men... Ja, han löfte. Han var GG. Okej. Nej, han har på skjuta ner. Det var inte GG. Inte än. Okej. Det är GG nu. De lämnar för de gör någonting annat. De säger att det är för sent. Okej. GG. Nu kommer... Just det, jag glömde säga hej då. Så tack för din titta. Hej då.